fart, elegans och akustik. Det är tre ord jag tycker passar perfekt in på Titleist driverfamilj inför 2022, Titleist TSI. Ni känner säkert igen TS från förut. Det var föregångaren som levererade grymma resultat ute på banorna. Nu är det TSI som har redan varit på marknaden under 2021 och kommer leva vidare även under det här året. Jag står i handen med TSI 2 och det är en av deras fyra modeller från årets driverfamilj. Snackisen med TSI är deras träffyta. För att förklara det enkelt så har man gjort det i titanium som är väldigt starkt. Och tack vare det så har man också kunnat göra träffytan betydligt tunnare. Varför är det bra då? Jo, för den tunna träffytan ger oss en högre fart i bollen. Och kan vi kombinera fart med en bra träff, då kommer bollen också flyga långt. Något som också är värt att nämnas är att man har gjort kronan tunnare. Och detta har man gjort för att fördela ut några extra gram längre bak på klubbhuvudet för att få fram fler förlåtande egenskaper och göra det mer lättspelad. Kollar vi på utseendet så fortsätter Titleist TSI att jobba vidare på den stilrena, klassiska designen och den svarta polerade kronan. Och är det så att du behöver spegla dig innan du traskar ut på första tee så kan Titleist TSI även hjälpa dig med det. Nu har jag testlagit Titleist TSI 2. Hur levererar den då? Jag uppskattar verkligen det utdragna klubbhuvudet som ger mig stabilitet, färre missar och fler raka slag. Finns det någonting mer som är värt att nämnas? Jo, ljudet. Titleist har alltid levererat härliga, kliniska ljud och då har de även lyckats med årets driverfamilj från Titleist TSI. Utöver TSI 2 som jag håller i handen så har vi tre andra modeller från Titleist. Vi har TSI 1 som är den som är absolut snällast, har störst träffyta och har mest förlåtande egenskaper. Vi har TSI 3 som är årets lågspinnande modell som är riktad mot dig som är lite mer skickligare. Och gör du också en custom fitting hos oss på Domi så har vi även TSI 4 att tillgå för den absoluta bästa spelaren. Vem ska då ha TSI 2? Detta är en driver jag är övertygad om att många golfare kommer att prestera bra golf med. Den har designen, den har ljudet och framförallt så har den stabiliteten i klubbhuvudet du behöver. Så söker du en förlåtande driver som samtidigt erbjuder dig längd och fart. Kom då in och ge Titleist TSI 2 en chans när du besöker oss nästa gång på Domi.